Vilka som sätter en kravbud ut på planen? Alla? Hur många är det som snackar? Man hör 2-3 röster hela tiden. Resten är tysta. Spelet igenom. Det håller inte. Inte längre. Inte längre. Nu är vi ett seniorlag. Vi är seniorspelare här. Det håller inte längre. Nu måste vi börja snacka. Ta tag i det. Ser ni något fel ute på planen? Säg till. Säg till. Är det så att någon är sen in i situationen på grund av att de är dåligt fokuserade? Att de har uppfattat situationen fel? Säg till. Sätt ett krav på honom. Ni ser att någon inte går in och sätter press. Sätt kravet. Han ska in i den där jävla pressen. Är det så att ni uppfattar en trigger bakifrån? Se till så han uppfattar den. Snacka bakifrån. Närmsta försvarsspelare som pressar. Vilket innebär att ni som är bakifrån, det är den som är längst ifrån pressen. Men det är, det är ni som ser allt. Hur många av er snackar, ni som är längst bak? Målvakter. Varför hör vi inte era röster hela tiden? Ni ser bäst av alla. Mittbackar, hela tiden. Mittfältare, bollen framför er, då ska snacket komma. Är det för långsamt i överflyttningen? Är det för stor lucka mellan era lagdelar? Då ska snacket komma, tajta till det. Ropa till närmsta försvarsspelare. Är ni med? Nu måste vi gå in och sätta krav på varandra. Vi har 2 matcher kvar. Spelar vi inte den här sista matchen på ett bra sätt och visar inte att vi vill fortsätta träna, så avslutar vi det. Det är ingen mening. Okej? Okay? Så inga ursäkter nu. Vi kan inte säga att vi är trötta, ingenting. Vi ska ta några ursäkter, nu ska vi köra. Jag kände att det var ett väldigt lockande projekt. Det hela med Guif. Att få ett huvudansvar i Division 3. Ett bra lag framförallt som passar det sättet som jag vill spela fotboll på. Och som jag skulle vilja se fotboll på. Och det finns mycket utvecklingsmöjligheter. Det är ett ungt, ett ambitiöst lag. Och ska man ta över ett seniorlag så skulle egentligen det vara det optimala seniorlaget att ta över. För min del. Vilket ger bättre förutsättningar för att kunna få en bättre träningsmiljö tror jag på. Att få en bättre utvecklingsmiljö. De kanske inte är riktigt nöjda med sitt fotbollsspelande än. De vill sträva högre upp. Du kan få en bättre närvaro på träningar, du kan få en seriösare miljö, du kan ställa högre krav. Det är ändå första matcherna för säsongen. Så allt vi gör nu, det är sånt som ska spegla resten av säsongen i slutändan. Det ska vara en mindre del av det som kommer. Men vi vill sätta våra delar nu. Pratar vi inte bara taktiskt, vi pratar även hur vi är som lag. Vi uppträder mot varandra, vad vi sätter för krav på varandra. Vilken inställning vi har på det här laget, vilken inställning vi har egentligen på våra förväntningar. Vad vi vill med det här. Vi vill mycket, eller hur? Vi har pratat om det tidigare. Vi ska sluta i toppen i år. Det är det vi har pratat om. Och det är er diskussion. Att sluta i toppen innebär att vi ska slåss i toppen. Och ska ha möjlighet att eventuellt ta oss upp det här året. Och då är det viktigt att från imorgon, jag har sagt det, från försäsongen har börjat, det är då det gäller. Och imorgon är det första provet. Där får vi se vart vi står som lag. Jag hoppas att vi har kommit långt. I många delar. Framförallt den mentala biten. Vi är det som ett lag, att vi ser varandra som ett kollektiv. Känner du? Är det möjligt? Det är jävligt viktigt. Det är extremt viktigt. Allt det taktiska, alla de delarna. Det är så oviktigt om man jämför med kollektivet. Och det är det vi är ute efter framförallt. Få upp gruppen och kriga som fan. Fungerar ingenting imorgon för er, blir varje touch dålig, då ska du springa järnet av. Jag strävar ju efter att kunna nå långt med tränarkarriären. Och det är väl, jag lyckades inte med fotbollen själv. Och då vill jag kunna göra med ledarskapet istället. I och med att det också stimulerar mig. Det går inte att släppa fotbollen. Det är fotbollen jag vill jobba med. Jag vill kunna vakna upp varje morgon och känna att jag vill gå till jobbet och jag vill jobba. Jag vill kunna känna att jag jobbar gärna över tid utan att få betalt. För att det stimulerar mig. Och för att det är något som kommer stimulera min utveckling också. Så, om vi pratar om triggers. Så, vi har några triggers som vi bara kan se spel. Vi kan spela possession-spel och se de triggers. Eller hur? Dåligt mottag, dålig pass, boll i luft. Vilken är den fjärde? Som vi har på planen. Ut på kant. Är ni med? Så, passning ut på kant. De får inte spela till vägg, eller hur? Ni har uppfattat den regeln. Vilket innebär att de utgör inget hot på kanten. Så vart vill du ha dem? På kant. Och när vi vill börja vinna boll? När ska vi börja vinna den? När ska vi börja gå för att bli aggressiva i pressspelet? När det är mitten, eller? När vi samlade. Och när vi fått ut dem, eller hur? Så första fasen, hålla centralt kompakt, styra dem. Och då blir det forwards som styr första pressen, är ni med?
När han styr första pressen, lite att vi kopplar på, slås bollen ut, då är vi påkopplade. Är ni med? Då är det kanten vi vill binda boll i. Och därför har vi rytat ut egentligen ytterzonerna. Är ni med? Nu vet ni vart ni ska vinna dem, nu vet ni vart ni vill ha spelarna. Okej? Okay? Så ytterzoner hela tiden, vill ha press där. När vi hittar läget, självklart emellanåt. Kommer vi inte hinna in i pressen, då hittar vi kompaktheten istället. Okej? Okay? Jag ska kunna vakna upp varje morgon och känna att det är en mening med det jag gör. Den enda meningen ska inte vara ekonomiska. Att jag vaknar upp varje morgon och tänker att jag måste jobba för att pengarna ska in. Utan du ska ju leva i 60 år till kanske, om det är så pass, det vet jag inte. Jag ska inte säga någonting. Men jag vill kunna ha den strävan i alla fall. Att i 60 år till så ska jag kunna vakna upp varje morgon och känna att det är inte ens pengarna som jag vaknar upp för. Utan det jag vaknar upp för, det är stimulansen. Man jobbar på dagtid, ska du komma hem och planera träningen. Egentligen detaljplanera träningen som du ska på kvällen. Och det tar någon timme det också. Och sen ska du vara på träningen. Så det blir naturligt att familjen prioriteras bort i många fall. Utan att man tänker på det. Du glömmer bort att käka. Det har hänt extremt många gånger under försäsongen. Vilket är extremt dåligt för min hälsa, min kost. Men man kommer hem efter träningen på kvällen, man är klar där vid 11:30-12. Och då är man fortfarande igång i huvudet. Sen ska du upp och jobba vid 8 och vaknar där vid 7. Och då somnar man ju inte förrän 2-3 tiden. Så det är naturligt. Jag har faktiskt funderat på en hel del och snittsömnen för mig ligger på 5-4 timmar per natt. Det beror på vem man byter. Han gick upp till det där. Ja, det men han tog den. Ja, jag vet. Jag vet. Okej, då? Då får du kliva ner Hashim. Backlinjen. Ja, eller beroende på hur de står. Då får du inte slå den längre bollen bakom. Fin sparkar får du inte slå över halvplan. Är du med? Okay. Så då kan du fortfarande stå kvar beroende på hur de positionerar. Jag använder ju mycket, mycket taktiska redskap. Att jag har taktiktavlor, jag har mycket genomgångar. Jag tror på det. Att ha mycket genomgångar och försöka sätta in det taktiska och framförallt mina idéer kombinerat med att hitta en öppen diskussion för många av de idéerna där vi får dra lärdom av varandra. I och med att jag fortfarande är ny i mitt ledarskap och egentligen en av de största stimulansen för mig kan vara hur spelet ser ut och hur prestationen ser ut. Även om utvecklingen också, i sig också är en stimulans, hur laget utvecklar sig både på individnivå och på lagnivå. Så den taktiska delen är stimulerande. Det är mycket sånt jag läser på fritiden, litteratur, titta på en hel del matcher. På andra sidan, ja, den går, och då hittar vi inte den som faller ner. Tänker du på det? Ja, du vet, vi har försvaret här, vi hade en där. Sen hittar de över och då var han den som var längst bak går över. Och då kan vi inte hitta den som skulle ta längst bak här, då hittar okay. De fast. Så ni tappar strukturen? Ja, exakt. Ja. Det är väl en process egentligen att lära känna varje individ på det sättet. Nu har man fått en bild av i princip alla. Du vet kanske hur mottagliga de flesta är samtidigt som du kanske har fel bild av vissa. Så kan det också bli. Att vissa kanske är mer mottagliga än vad du har trott. Det kanske öppnar upp sig så småningom. Att de börjar delta mer i en diskussion. Sen kan det vara att vissa är redo att delta i en diskussion. Men då är en diskussion mellan kanske bara oss två i ett rum. Och inte inför en grupp. Så just det. Att få in de taktiska delarna och börja öppna spelarnas tänkande på planen. Över det som sker. Är ju en process i sig. Men det är inget krav jag kan sätta på alla spelarna. Men det blir ni. Är du med? Och då är det mot er vi slår bollarna härifrån. Kanske inte prio ett att vi vinner första bollen, men att vi vinner andra bollen. Och då är det du som ska utsättas för första bollen. Så en längre bollen som slås ska du gå upp i duellen. Och så vill vi ha att de här kliver upp och försöker vinna andra bollen. Är du med? Det är därför vi flyttar den här formen, närmare din sida. Men det här anfallsspelet, du kliver upp, håller bredd. Så
Så kliver upp, samma sak, en bortre inne i mitt fält där han kliver i bredd. Så i det här fallet, nu ser jag att jag håller bredden. Viktigt, det som kan bli blir svårare emellanåt, det är omställning från att du står i anfallsspel till att vi eventuellt skulle förlora boll. Och då blir det viktigt hur du gör. För det är på vilken sida vi förlorar boll på. När vi står organiserat, vi tar bollen dött och så, då kliver alltid ner din trea. Är du med? Skulle det bli så att bollen dör på den, eller att vi förlorar boll på den här vänsterkanten, då kliver du ner. Är du med? Då kliver han upp, du kliver ner. Eftersom vi skulle förlora boll på din kant, då blir det du som står kvar. Och så kan det bli så att han kliver ner istället. Är du med på vad jag menar? Det är bara i omställningarna. Men när vi har boll, eller när de har boll organiserat, och spela utanför målvakten, hela den biten, då står det din trea. Är du med? Då är det alltid du som står där nere med backlinjen. Mm. Och då är det viktigt hur du jobbar. Spelat fotboll i Guif egentligen större del av mitt liv. Haft något äventyr till Ersboda. Men i södra så har jag spelat i Guif. Jag är uppväxt här på området, så i större dragen så är det här jag spenderat den största delen av min tid. Framförallt på fotbollsplanen här på Oldham. Så kopplingen till det här området är ju naturligt i sig. Det är vårt fotboll och kompisarna framförallt. Jag har alltid haft min trygghet i det området. När jag var på planen, när jag var på Oldham centrum, vad som helst, så har jag alltid haft en trygghet. Och det är faktiskt, det har präglat mig och det märks av, och det märktes på gymnasiet också, att bilden som jag har, att det är mitt hem och det är en trygghet här, hade inte många andra, att vissa vill inte vissa sig på området på nattetid framförallt, att de var rädda för att man skulle bli rånad eller misshandlad. Och det var den stämpeln många hade satt på den. Och det var ju, det märktes av också, jag menar vissa av ungdomskompisarna som gick på gymnasiet med, som var i princip samma ålder som mig, hamnade ju snett i vissa banor, och det var ju, blev en förstärkning av den bilden som många andra hade. Men jag själv har aldrig kunnat, jag har haft en viss förståelse, jag förstår nu i efterhand att jag kan ha sett saker som många andra inte har sett, samtidigt som jag inte har sett saker som jag vet är värre i vissa områden. Och det har präglat mig en hel del, och det har fått mig att reflektera i efterhand att hur det har format mig som människa framför allt. Guif som förening och framförallt fotbollen har en extremt stor roll i områdets, egentligen områdets riktbana, hur den framtida generationen kommer att se ut. Och du vet ju själv att fotbollen var ju egentligen, hela livet präglades av fotbollen. Att det som kunde stoppa en från att dricka alkohol eller gå och röka och sådana delar, att testa droger, det var ju alltid att man hade fotbollen där. Och det kanske inte var allt för mycket att det var, även om föräldrarna uppskattade att jag inte gjorde det, så var det aldrig på grund av dem som jag inte gjorde det, utan det var alltid fotbollen som var nummer ett. Och då, jag hade den tanken i huvudet att ska jag prioritera fotbollen så kan jag inte hålla på med andra saker. I den kretsen som jag är nu, om man tänker de som jag har känt sedan jag var 6, 7, 8 år, så fan, ingen av oss dricker, ingen av oss röker. Vi alla spelar fotboll tillsammans sedan vi var små. Sen att ingen av oss har blivit den stjärna som vi hoppades på att kunna bli när vi var yngre, så har ändå fotbollen präglat vårt liv. Jag har tagit en annan bana i fotbollen. Det finns fortfarande som fortfarande spelar. Det finns de som börjar plugga istället, men har fortfarande kärleken för fotbollen kvar. Och alltid träffas. Man kan alltid träffas och spela på fritiden. Så fotbollen har ju präglat egentligen val som har gjorts i livet. Framförallt från min sida. Och det jag känner då är att logiskt sett så är det inte bara mig den har präglat på det sättet. Utan det finns andra på området som har fotbollen som deras kärlek egentligen. Och det är det som stoppar dem för att göra vissa saker. Det finns ju kompisarna som slutade med fotboll ganska tidigt. Där vid 15-16 år, när de börjar bli kanske seriösare i vissa delar, blir mer nivåindelat. Så fanns det vissa som slutade och som hamnade i ett annat umgänge helt enkelt. Och i andra banor, från att kanske vara med fotbollskillarna dagligen till att
vara med killarna som röker och begår vissa brott. Så det vart vändningen egentligen. Att du har egentligen alltid, det finns en balans där. När du har sådana delar runt omkring dig, som jag reflekterade över efterhand, att det är en anledning, så finns det alltid en bana in i den världen. Sen att den världen inte är så djup, nu pratar vi inte tunga brottslingar, men det är fortfarande en del av den världen som jag ser på den. Så jag skulle också kunna börja i den världen ganska lätt. Jag har fått erbjudanden av att vid yngre ålder att börja sälja narkotika och droger. Men min tanke direkt var när jag fick förfrågan var att varför skulle jag göra det här? Det här kommer påverka mitt liv på massvis med negativa sätt. Och framförallt fotbollen. Det här kommer påverka mitt fotbollsspelande. Och kommer påverka... Jag kommer inte se många positiva delar i mitt liv av det här. Pengarna. Tjäna pengar. Snabba pengar. Ja, precis. Och pengar är alltid en... Det är alltid en faktor som spelar in. Det är därför man börjar göra många... Många av de delarna, många av de brotten. Samtidigt så tror jag också att det är en känsla av tillhörighet och en känsla av viss respekt. Att man säljer, man begår rån, man misshandlar folk. Och det ger en viss street cred så att säga. Att man får en viss respekt på gatan. Jag var extremt duktig som yngre. Jag var en extremt duktig målvakt, det kan jag säga. Och det gav en viss respekt. Att det var många som visste vem jag var i de i min ålder, som jag visste inte vilka de var. Och då hade man ju, man hade ett visst självförtroende där och det räckte. Det räckte och då kände man att man fick tillräckligt mycket från fotbollen för att kunna leva på det så att säga. På den respekten och på det självförtroendet man hade. Och tillhörigheten, den enda tillhörigheten jag behövde, det var planen att kunna åka hit. Man kan åka hit själv och träna, bara man har tillhörigheten till fotbollen. Det behöver inte vara tillhörigheten till andra människor, utan du har tillhörigheten till fotbollen och ditt eget utvecklande. Och det var allt jag behövde, egentligen. Allt jag behövde. Ja, jag hade haft en bortamatch i Skellefteå, tror jag det var. Det var en helg, det var en lördag. Så... Ja, det var som ingen mer med det. Jag kom hem. Så när jag vaknade upp på morgonen så får jag ett meddelande av en kompis. Att han hade hört rykten om att en av våra kompisar hade dött. Blivit mördad i Skellefteå. Samma dag som jag hade varit där egentligen. Utan att jag hade vetat om det. Så det var ju en ren slump också. Jag hade fotbollsmatch samma kväll. Som jag tänkte gå på först, men jag vet inte. Den andra tränaren övertygade mig om att inte göra det. Och det var lite tur i sig. Det var extremt mycket känslor i huvudet. Det var ett tufft besked. Och man var inte beredd på det. Jag hade träffat honom veckan innan på en restaurang faktiskt. Där vi hade kramat om varandra och sagt hej och så. Och det blev sista träffen faktiskt, och det visste man inte då. Så det har varit känslosamt i efterhand när man har börjat tänka på minnen och på vilken bild man har av honom. Och det är klart, det har varit tufft och det är fortfarande. Jag kan tänka på det många dagar just på honom och då faller man in i det. Men samtidigt så det är en balans där. Jag menar, jag vill tänka på honom. Jag vill inte glömma bort honom. Det är en positiv känsla ändå när jag ser honom på bilder och på... Det får mig att tänka att han lever kvar ändå på något sätt, på ett eller annat sätt. Att så länge man minns honom så finns han. Att man kommer ihåg honom som en glad person. Och det var han än idag, även när jag träffade honom veckan innan som det skedde så var han glad. Och när man träffar honom så är det fortfarande som att... Det har kanske inte gått så mycket tid sedan man träffade honom sist. Utan det är fortfarande en sån känsla. Man har haft ett sånt band hela tiden. Och det tror jag hör ihop mycket med att man har haft den här uppväxten som man haft på området tillsammans. Där man har gått i planen varje dag. Där man har sett varandra i princip varje dag. Och där det blir som att
ser du inte varandra på en vecka, två veckor, en månad, två månader, så gör inget. För när du kommer tillbaka sen så har du fortfarande samma band. Vet exakt vart man står. Men det var ju... På senare åren så var vi inte så mycket med varandra. Han började sluta i fotboll där vi är 15-16 års åldern ungefär. Där det blev mer seriöst och mer nivåindelat. Och då försvann han. Och sen, ja, allt eftersom så blev det så här. Efter det som skedde så har man börjat tänka till mer och kanske börjat tänka till mer på hur man kan få alla att bli sedda. Framförallt i en breddförening. Att hur du kan få de i bredd, de som inte är där än för att ta nästa nivå, hur du kan få dem att bli sedda, hur du kan få dem att fortsätta med fotboll. Och fortsätta hålla dem i en sån aktivitet, i en lagaktivitet och känna den tillhörigheten istället för att söka sig till en annan tillhörighet. Så det är väl sånt man funderar på. Sen har man fortfarande inte fått kanske en konkret lösning på hur man ska göra det. Men jag vet inte, utgångspunkten blir att försöka se alla spelare så mycket som möjligt och försöka hantera dem på en individnivå. Att pusha dem att fortsätta spela eller alternativt att hitta en annan aktivitet än fotboll. Men att göra någonting. Har du det i bakhuvudet hela tiden här att du har ett ansvar, du har makt och du har ett ansvar. Alltså att du har vissa spelare, vissa individers öden i dina händer. Liksom. Så är det. Det finns spelare under åren som man haft som har gjort en del snedsteg. Och de här känner att kasta ut dem i laget, lösningen på det blir ju egentligen att de kanske hamnar djupare ner i någonting. Och då pratar vi om små grabbar som egentligen inte har ett fäste i den delen av världen så att säga, men som utan fotbollen skulle kunna hamna där. Och det gäller att man känner igen dem på en individnivå. Hur fungerar de i skolan? Är fotbollen den enda tillhörigheten de har? Är det det de lever för? Att ta bort det från dem så kommer du sätta in dem i ganska destruktiva banor, tror jag i alla fall. Där, men att ta bort det de älskar mest och det de lever för, så måste vi hitta någonting annat. Vi vill spela rakt, kontrollerat possession. Det ska gå snabbt. Är ni med? När möjligheten finns så ska det gå snabbt. Och det vill vi uppnå idag. Nu möter vi ett kompakt lag. Och det kommer vi säkert möta flera gånger under säsongen. Så det blir ändå en bra träning för oss. Och så ser förutsättningarna ut som de gör. Vilket gör det mer svårspelat för oss. Och den fotbollen vi vill spela. Vilket gör det en ännu större utmaning. Och det ska vi ta med oss också. Så det kan bli en riktigt bra match i slutändan. När någon försvinner från ditt liv och du aldrig kommer träffa den personen igen, så börjar du tänka på vad du kunde gjort. Jag tror de flesta gör det, att när någon dör av onaturliga skäl så börjar man tänka vad man kunde gjort för att förhindra det. Och det var ett stadie för mig också, att jag hamnade ganska direkt i att hur man kunde förebygga det och hur jag kunde bidra till att det inte skulle hänt. Jag kunde inte hjälpa honom. Jag gjorde inte det. Och det var inget jag tänkte på heller. För jag tänker aldrig att det här kommer bli det som sker. Att det här kommer bli konsekvensen. Att han dör. Och nu när man vet att det är en realitet. Det här. Och då måste man ju... Du måste se hur du kan utvecklas själv som människa. Hur kan du förebygga att nästa inte gör det? Vad kan du bidra med? Jag tror man kan nå ut till extremt många fler än om jag bara skulle vara en individ som inte har någonting med fotboll att göra. Att lära mig fotboll, du tränar för
för laget som är högst upp i området. Då får du kanske en viss respekt också från området. Och du kan nå ut till fler, du kan nå ut till ungdomar. Och det blir naturligt, jag menar, spelar du A-laget som spelare, så, och du framförallt är från området, så kommer de yngre på området se upp till dig. Förutsätter för att du ska kunna genomföra din fotboll på ett maximalt sätt, så ska du sköta din skola också. Att man skapar kopplingen därifrån. För det är sånt det handlar om. Det är klart det kan bli en fin balans eller svår balans att hitta en. Hitta kopplingen mellan skolan och fotbollen samtidigt som du behåller så många spelare som möjligt. Just för deras egen skull. När man slutar dem i fotbollen så vet man aldrig vart de tar vägen. Och är det spelare som har svårt i skolan så är det viktigt att de har fotbollen. Men kan det vara en motivationsfråga för dem också där? Att har de inte fotbollen så måste de sköta skolan. Och hitta en koppling därifrån att ställa krav. Att du ska fixa skolan och du ska vara i skolan för att du ska kunna få genomföra din fotboll.